Max Möller, förlust i Köpenhamn med 3-1 mot B93. Vad tyckte du om matchen? Oj, ja, det var ju otroligt rättvist att B93 vinner. Det var klassskillnad, flera klassers skillnad. Siffror underkant, ett otroligt uppvaknande för våra spelare, hoppas jag. Och ska man säga något positivt är väl att det kommer nu. Många elementära saker man undrar vad fan det som händer om man får svära. Vi kommunicerar inte överhuvudtaget, vi är helt knäppt tysta, vi förlorar alla dueller. Om vi ens går in i några dueller, och jag menar, då spelar det ingen roll om du är ett bra fotbollslag, för då kan du förlora mot alla. Så att det är en rejäl jävla smäll, en otrolig besvikelse. Finns i princip inget gott att ta med sig. Du har besvarat majoriteten av mina frågor här, men vi har i alla fall ett mål, Robin Sabic. Några andra ljusglimtar i laget? Nej, men Sabic var absolut en av få ljusglimtar som ändå kommer härifrån med godkänt och kan njuta av sin helg i alla fall lite grann. Sen är det många andra som behöver fundera under den här helgen. Tack så mycket. Tack.